Hej och välkomna, jag står här utanför HIFs omklädningsrum och ni är äntligen välkomna här till vår livesändning efter HIFs 2-0-förlust mot Örebro inför 6439 åskådare. Så gjorde Örebro mål i 70 minuten genom Per Eriksson, assisterad av förre HIF-spelaren Astrid Ajdarevic, och sen gjorde man 0-2. Också förre HIF-spelaren Daniel Nordmark i 85 minuten, så det bevisar alltså att släkten är värst. Vi hoppas få lite spännande intervjuer här. Henrik Larsson är uppe på presskonferens just nu. Vi hoppas att få prata med honom här inom kort, och sen ska vi även få byta lite andra ord med HIF-spelarna. Vi kom från borta korridoren tidigare och där var det givetvis mycket glada miner och glada tillrop. Vi ska säga komma till Mattias Lindström, han är snabb ut idag. Vi kanske kan få något kort ord av dig, Mattias. Lite bara något kort här. Vill du säga någonting om matchen? Ja, vi är besvikna. Förlorar hemma mot Örebro med 2-0. Inte godkänt. Och släkten är värst, eller Ajdarevic assisterar och Nordmark är mål? Ja. Ja, det har du rätt. Jag vet inte vad jag svarar på det, men kul för dem. Ni håller humöret upp, eller hur är stämningen i truppen? Nej, just nu inget vidare. Det är knäppt just där inne. Och vi sitter väl och skäms lite och försöker samla krafterna för att vi har match på måndag. Så att vi får ansöka vad vi kan göra bättre. Har du något sådär spontant som du skulle säga, vad kan ni göra bättre? Vi måste göra mål på chanser och släppa till mindre chanser bakåt. Det var en bra analys, va? Det var en bra analys. Vi tackar för den, Mattias. Hej då. Liten kort analys av Mattias Lindström alltså, som inte spelar dagens match men ändå kunde ge oss lite tips på vad han tycker laget behöver jobba lite bättre med. Vi ska se vem som det kommer, sjukgymnasten. Vi står precis som sagt här utanför alla smutskläder, så det börjar sprida sig en frän lukt här. Även efter endast 2 minuter spelade så fick Per Hansson gult kort. Och han är avstängd i matchen mot Djurgården som alltså spelas då på måndag. 19.00 borta. Nästa hemmamatch väntar jag här nästa söndag 4 oktober mot Elfsborg 15.00. Jag hoppas att det inte riktigt lika kallt, för det var kallt på Olympia idag kan jag säga. Så man får klä sig varmt nästa måndag om vädret fortsätter så här. Men 6439 personer tog sig i alla fall hit, och några av våra spelare hoppas vi strax att vi ska få prata lite med här. Jag står vrend och vrider på huvudet och letar efter dem. Som sagt, som Mattias sa, det var knäpptyst in i omklädningsrummet. Det hörs inte mycket ljud ut hit heller. Och jag kan tänka mig att det inte är jättekul att komma hit och behöva prata idag. Men vi vill ju ha en liten förklaring på, en liten analys av matchen. Vi hoppas som sagt strax att Henrik Larsson kommer. Henrik gjorde ett tidigt byte redan i 61 minuten, så gick Robin Simovic ut och man satte in Radepritsa. Och sen gjorde man ett dubbelbyte i 72 minuten och VD gick ut, att Akora kom in och Jordan också gick ut och Micke Dahlberg kom in. Ingen av dem målskyttar alltså, men HIF inledde väldigt pikt i första halvlek i alla fall. Men efter Örebros mål där så svängde matchen lite från och till. Där går att Akora. Han kanske ville prata. You want to talk with us? Nej, det vill han inte. Man ska inte ställa frågan om de vill prata med en. Man ska bara ställa frågor rakt ut. Vi gör inte om det misstaget. Vi ska se här lite. De var ute här, jag vet, media innan vi lade tag i Johan Mortensson. Jag tror inte han var jättepigg på gud, men jag tror han har gått ut för en intervju nu, så han kanske strax kommer här i alla fall. Vi ser materialen, Lino springer här fram och tillbaka. Och som sagt, vi står precis vid smutskläderna. Så det börjar spela sig en viss frän lukt från shorts och gymsbyxor och strumpor och annat. 2-0 blev ju matchen. 0-2 menar jag då. Örebro besegrade ju Helsingborg här ikväll efter mål i 70 minuten respektive 85 minuten. 85 minuten var det Daniel Nordmark, en gammal HIF-fan, som gjorde mål, och Per Eriksson som gjorde 0-1 för HIF i 70, eller för Örebro, förlåt, i 70 minuten alltså. Assisterad av Astrid Ajdarevic. Vi ska höra lite vad som hände vid det målet. Det var en lite märklig situation. Jag hann bara se det en gång på reprisen sen efteråt. Men vi får höra lite vad våra backar och kanske vad Per Hansson. Vad som hände vid det målet egentligen. Var någon kommunikationsmiss där. Nordmarks mål var det väl inte så mycket att snacka om, tror jag. Jag kan väl sätta dem säkert allihopa. Vi ska se här, ja. Vi får lite hjälp med lite intervjuer här. Övriga resultat. Jag hörde vi fick ett sent mål från IFK Elfsborgs sida
som har tog ledningen mot Göteborg i 87 minuten. Det kan ha hänt något mer där, men jag tror nästan inte det. Och Häcken besegrade Åtvidaberg med 2-0. Verkar vara en lång presskonferens idag. Vi ska se, Per Hansson, kan vi få byta något ord med dig? Jag förstår inte, jättenöjd idag. Vad händer vid 1-0-målet? Ja, de spelar in en boll som de klackar, så blir det ett friläge. Så gör de mål. Så enkelt var det. Och hur känns det efter den här förlusten, femte raka? Nej, det är ju inte alls bra. Det känns jättejobbigt. Vi är i en jättetuff period. Vi lyckas inte vinna några matcher och förlorat fem raka. Så att det är klart att det inte är bra. Och det är match igen då du inte är med på måndag. Vad händer vid ditt gula kort i andra minuten redan? Jag får det tydligen för att sparka bort bollen, men jag har inte hört någon signal, så jag tyckte det var lite konstigt. Okej, men ingen match för Per Hansson alltså på måndag. Men vad känner du behöver göras annorlunda till måndagens match? Alltså framförallt så måste vi göra mål på våra målchanser. Det är ju ett jätteviktigt, annars kommer vi inte vinna några fotbollsmatcher alls. Och sen nummer två är ju såklart att vi inte släpper till så mycket målchanser bakåt som vi har gjort. Du, Mattias Lindström, är överens. Tack för intervjun och ja, vi ses en annan dag. Tack. Precis, exakt samma svar alltså från Per Hansson som från Mattias Lindström, att släppa till färre chanser bakåt och göra mål på sina chanser. Det är så man vinner fotbollsmatcher. Svårare än så kanske det inte behöver vara. Som sagt, verkar vara en ganska lång presskonferens idag. Vi hoppas Henrik Larsson snart ska komma och kunna ge oss en annan analys, eller kanske blir exakt densamma, vem vet. Förmodligen. Vi får höra lite vad som sades i paus också. Som sagt, HIF inledde, dominerade nästan de första 20 minuterna. Många fina målchanser av bland annat Jordan Larsson och Smarason hade några fina chanser också. Simovic hade också några starka målchanser. Men som sagt, inget mål för HIF idag heller. Får höra lite vad man tror man ska göra kanske för att få fart på målskyttet. Kanske kan få svaret på någon av de frågorna från någon av våra anfallare. Johan Mortensson, lagkapten, gick ut där för omklädningsrummet men slank förbi oss den andra vägen här, så vi får se sen om vi kan få prata lite med honom. Vi står här och kikar lite fram och tillbaka i korridoren. Vi hoppas kunna bjuda på live-tv även nästa söndag och framöver, och förhoppningsvis kanske lite gladare miner här då nästa söndag, även ifall det blir en tuff match mot Elfsborg. Nu väntar som sagt en match utan Per Hansson på måndag mot Djurgården 19.00. Per spelade ju inte heller förra bortamatchen. Då var han borta för han hade blivit pappa. Och nu var det alltså tredje gula kortet för Per Hansson. Han inte riktigt tyckte kanske att han hade gjort sig förtjänt av. Den som kommer att arbeta kvar här längst ikväll kanske är materialaren Linus, som vi ser här i bakgrunden, som sliter med utrustningen och nu har samlat ihop bollarna. Några av killarna är förmodligen fortfarande ute på plan och joggar ner. Ni som precis har börjat kika på oss här på hif.se, så var det alltså 6439 åskådare som tog sig till Olympia idag för att se matchen då Örebro besegrade HIF med 0-2. Ett resultat som spelarna givetvis inte är nöjda med, och vi har hört Mattias Lindström här och Per Hansson mycket besvikna. Såklart. Och vi kan väl räkna med att HIFs manager Henrik Larsson är precis som inte ännu mer besviken han också. Det är som sagt väldigt tyst här inifrån omklädningsrummet. Väldigt tyst i korridoren överhuvudtaget. Så jag försöker prata på så gott det går. Så jag hoppas ni står ut med att lyssna på min röst en liten stund till. När Henrik kommer kan vi kanske få en lite mer konkret analys av första halvlek och lite hur snacket gick i omklädningsrummet i paus, halvtid, och även då analys av andra halvlek och vad man ska ta med sig och vad man helst vill lämna det här till måndagsmatchen mot Djurgården. Svettlukten börjar bli påtaglig här nu, känner jag. Spelarna låter vänta på sig. De kanske har byggt en gång ut så de slipper passera här nu rakt ut på Stenboksgatan genom omklädningsrummet. Så de fick nys om att vi står här ute och försöker hugga dem. Där var Robin Simovic, kastade sin handduk i handdukskorgen. Vi ska se om vi kan få tag på honom sen här efter när han verkade snart vara färdig. Jag kan tänka mig att efter förlust då kanske man blir färdigduschad och begär sig hemåt snabbare än vad man gör efter en
vinst och man kanske hellre stannar kvar och suger på karamellen lite. Så inte fallet idag, alltså då Örebro vann här med 2-0 och två gamla HF-are var inblandade i målen. Astrid Ajdarevic som assisterade sin lagkamrat Per Eriksson till 1-0 i 70 minuten och Daniel Nordmark som blev inbytt och sen gjorde 0-2 för Örebro i 85 minuten. Inte helt ovanligt, Daniel Nordmark hoppar in och gör mål. Hade pratat om det lite tidigare innan matchen så ser honom bli intervjuad här precis bakom mig också. Tror kanske inte kameran riktigt når så långt, men då är ni lite Skånemedia som står och snackar med Daniel där och kanske undrar hur det kändes att spela mot ditt gamla lag. Jordan, ursäkta, kan vi få ställa några frågor bara? Tung förlust idag förstår jag, femte raka förlusten. Hur går tankarna? Det är tråkigt som du säger. Det är viktigt att vi håller upp som lag, fortsätter tro på oss själva och fortsätter spela det spelet som vi gör, för vi tror på det. Ja. Pratade lite med Mattias och Per och de sa bland annat att det är såklart att ni måste göra mål på era chanser. Vad är det som fattas för att de ska sitta målen? Nej, men jag har två chanser idag där jag klart ska göra mål. Det är flera stycken i laget som har chanser. Ibland har man flytet där de går in, ibland har man inte flytet. Idag har vi inte det flytet och kanske inte det självförtroendet som vi behöver för att göra mål. Men jag tycker inte bara det offensivt, jag tycker även defensivt att släppa in för enkla mål. Så jag tycker det är hela laget som måste förbättras i, ja, både offensivt och defensivt. Du pratar om självförtroende, man kanske inte har det bästa nu när det går lite motigt. Hur gör man för att liksom tro på sig själv? Det gäller bara att tro på sig själv. Det är ju lätt att man slutar tro på sig själv när det går dåligt. Men det gäller att fortsätta våga och fortsätta tro på sig själv. Det låter som en klok tanke. Tack för det. Tack. Lite ord där från Jordan Larsson och samtidigt som vi fick tag på Jordan här så passerade hans pappa förbi i bakgrunden efter presskonferensen. Och vi får säkert prata med honom här sen en stund. Jordan inleder intervjun med en djup suck. Det är väl kanske lite så stämningen är här idag. Djupa suckar. Säkert många där inne i omklädningsrummet efter den här 0-2-förlusten mot Örebro. Ska se om vi snart kan få tag på Henrik Larsson och få lite mer djupgående analyser kanske av första halvlek, halvtid och andra halvlek. Och som sagt, nya tag igen för idag är det torsdag kväll och redan på måndag kväll är det dags för match borta mot Djurgården. 19.00. Lino kilar förbi, han är nog en av dem som kommer vara här längst. Nu har han en skiftnyckel i handen. Alltid något som måste fixas kan jag tänka mig. Kanske inte var en skiftnyckel, kanske en, jag vet inte, jag är ingen snickare. Men verktyg var det i alla fall. Och vår gode vän Twan, han kommer nog stanna kvar rätt länge ikväll också, tror jag, om jag inte minns fel. Och där ser vi vår kommunikationsansvariga Therese där, som förmodligen ska hjälpa mig här och ragga lite nya intervjuoffer så vi får lite mer att bjuda på här från vår livesändning som vi alltså hoppas kunna återkomma med här framöver efter hemmamatcherna. Där vi kan stå här precis i omklädningsrummet, eller precis utanför omklädningsrummet, nästan inne i omklädningsrummet. Kanske kan få en ord här från Arnors Marason. När han har kastat sin smutstvätt i rätt låda här och tagit var på sina grejer. Arnor, har du några ord att säga om matchen? Ja, det är först och främst, jag tycker det är vårt eget fel att vi förlorar idag. Vi tycker vi hade ganska bra koll på matchen och kommit till många bra läge som vi inte får gjort mål på. Och nej, det svider. Det svider faktiskt just nu. Ni dominerar första 20 minuterna där och sen släpper ni in dem lite mer. Vad är det som händer? Jag vet faktiskt inte. Det är svårt att säga. Ja, så okej. 0-0 i paus. Ingen fara. Vi är på hemmaplan. Jag tycker ändå vi har ganska bra koll på det. Men de målen vi släpper in, det är alldeles för enkelt i allsvenskan. Det får inte hända. Hur går snacket i halvtid? Ändrar ni någonting i matchplanen? Ja, vi skulle försöka hitta ändå mer kanterna. Vi hade ganska mycket yta där på båda kanterna. Kanske måste speciellt på min kant. Men ja, vi var kanske inte bra nog att flytta bollen över. Och ja, vi försökte i andra halvlek. Men ja, tyckte ändå vi hade ganska mycket yta där. Men Vi slarvar ganska mycket i liksom de sista passningarna. Okej, till slut så får vi två
lyfter starka anfallare in och liksom, ja, då ska vi bara sätta bollen i boxen. Vi slarvar för mycket. Bollen ska bara in i boxen och försöka göra mål därifrån. Och det är sådana ting vi ska förbättra. Hur lärde ni nu om till måndag? Måndagsmatchen mot Djurgården? Ja, det blir nog ganska mycket att prata om. Vi ska komma liksom vidare tillsammans som ett lag. Det gäller att få samlat så många krafter som möjligt och liksom, ja, försöka och vara där på kunskaps igen mot Djurgården. Det är en viktig match för oss att komma igen. Då ser vi fram emot måndagsmatchen och glömmer den här, eller hur? Ja, men det är inget annat att göra. Vi måste vidare. Vi behöver i alla fall, jag vet inte, 3-6 poäng. Det är liksom, det är nästa match och det är 3 poäng som gäller mot Djurgården. Så enkelt är det. Vi ser fram emot måndagen. Lycka till då. Tack så mycket. Vilken bra analys där av Anders Marasson. Även han, man ser besvikelsen i ögonen på spelarna här och kan ta några korta ord här med Micke Dahlberg bara kanske som blev inbytt i andra halvlek. Hur är din syn på matchen? Lika besviken som alla andra, förstår? Ja, självklart. Alltså, vi förlorar hemma mot Örebro så då är vi inte nöjda. Hur ser du på anfallarnas insats? Jordan, Mattias, Lindström, Per pratar om att vi måste göra mål på våra chanser men även såklart inte släppa till bakåt. Vad är det som fattas? Ja, jag vet inte, ibland så studsar bollen lite mer med och ibland så går den emot och då är väl bara att man är noggrann och jobbar hårt så förtjänar man lite flyten. Så just nu är det lite tyngre perioder och då får man jobba sig igen. Hur hjälps man åt att jobba sig igenom den när det är en sån här tung period? Man ser till så att alla gör bra träningar och att vi därigen bygger självförtroende. Det är varje dag när vi kommer hit så måste vi vara noggranna och göra vårt yttersta. Då ser vi fram emot måndagens match och önskar lycka till då. Tack. Micke Dahlberg, alltså vår sista man utan, ska vi säga. Som sagt, Henrik Larsson har gått in i omklädningsrummet. Vi får förhoppningsvis prata med honom lite mer snart. Där gick Fredrik Hellstrup precis förbi. Vi har sett några intervjuer här. Anders Marasson kan man alltid lita på. Han ger oss djupgående svar, alltid. HIF förlorade alltså idag efter 2 mål gjorda från Örebros sida och 0 för Helsingborg. Inför 6439 och skadar här på ett kallt Olympia. Hoppas inte det är lika kallt nästa söndag mot Elfsborg. Då man tar sig ändå om alltså 15-0-0. Elfsborg som för övrigt lär har besegrat IFK Göteborg med 1-0 här ikväll på hemmaplan. Sent mål i 87:e minuten, vad jag förstod det som. Även en annan match som spelades var Bäck och Häcken mötte Åtvidaberg borta. Och besegrar dem med 2-0. Om det inte hände något där i slutminuterna som jag inte hann uppdatera mig på. Tack för att ni är med oss här i alla fall. Nerifrån HFs omklädning som kan man nästan säga vi är precis utanför i alla fall. Och här ligger gott om smutstvätt och spelare passerar in och ut. Och det är som sagt som jag sa tidigare väldigt tyst inifrån omklädningsrummet och väldigt tyst. Och här i korridoren speglar väl stämningen efter dagens förlust, alltså den femte raka för Helsingborg. Vi ska strax avsluta den här sändningen med en intervju med HFs manager Henrik Larsson. Annars tror jag nästan att de flesta andra spelare har passerat och lämnat omklädningsrummet. De flesta i alla fall. Så vi ska se vad Henrik har att säga efter matchen. Jag förstår att det inte är jätteroligt att bli intervjuad. Vi såg precis Anton VD passera där bakom oss på väg hemåt. Vi står och väntar på Henrik. Det är kanske bäst att inte ha något intervjuoffer precis när han dyker upp så vi missar honom igen. Det vill vi inte gå miste om såklart. Så att vi står här och väntar. Ni får lyssna på min ljuva stämma ett litet tag till. Men det var länge sedan ni hörde den så att det kanske är okej att jag babblar på lite här. Och Lino, han passerar igen med verktyg och tejp och kalsonger och kanske kan börja sälja de här grejerna sen som souvenirer, jag vet inte. Ett signerat ex. Nej, kanske inte. Men ja. Och nästa match som sagt är Djurgården borta här nu på måndag 19.00. Och då har alla spelarna sagt att det är viktigt att glömma den här förlusten och ladda om inför den. Och nästa hemmamatch är 4 oktober 15.00, alltså söndag nästa vecka mot Elfsborg. Den ser vi fram emot. Vi ser även fram emot måndagens match såklart. Jag ser fram emot allt efter den här matchen. Jag tycker vi kan glömma den här nu. Strax i alla fall. Vi får vara med oss en liten stund till.
förhoppningsvis får vi snart en intervju med Henrik Larsson. Annars vet jag inte vem som har varit mest populära intervjuoffret där ute idag. Jag tror Daniel Nordmark återkomst till Helsingborg och då att han gjorde 0-2 där i 85 minuten gjorde nog att han blev... Det var många som ville prata med honom i alla fall. Nu är det inte så många som vill prata med mig känner jag här, men jag, vi håller ut ett tag till. Och ni är med oss här hoppas jag. En liten stund till. Sen vi har något mer intressant att passera Lino igen med en boll. Ja. Bjuder på lite konst då kanske. Och nu kommer Henrik Larsson som vi har väntat på här. Ja, ursäkta, vänta lite. Det är ingen fara. Vi tänkte höra din analys av första halvlek till att börja med. Första halvlek, vi gör många saker väldigt bra. Men det är pricken över i som saknas. Vi har tillräckligt med chanser för att leda efter första halvlek. Men vi gör inte det. Hur går snacket i halvtid här inne i omklädningsrummet? Jag menar att vi ska fortsätta spela på det sättet vi har gjort. Och hitta spelvändningar. Att vi kan hitta lite tidigare ut framförallt på vår högerkant. Eftersom vi känner att vi har gjort en helt okej första halvlek. Jag tror de har ett skott där Per gör en räddning, men förutom det så skapar de ingenting. Och vi har många riktigt bra chanser och några halvchanser. Och det är så, när det går lite tyngre så krävs det en hel del för att göra ett mål. Då ser vi sen på andra halvlek och känslan efter deras mål i 70 minuter. Nu är det klart att det känns lite bittert eftersom jag tycker att vi spelar fortfarande ganska så bra här. Vi har ganska mycket boll och nu kommer jag inte ihåg om vi skapar någonting där innan de gör sin målchans eller inte. Men ja, alltså, om inte vi vinner den här matchen så kan det sluta 0-0. Det är lite grann så jag ser på det. Det här med pricken över iet som saknas, hur är det flytet då du pratar om mest eller? Nej, men det är alltså flöjt att sätta dit dem när den kommer. Ibland så behöver du fler chanser än en andra dagar. Och just nu för tillfället så behöver vi många chanser för att göra ett mål. Va? Så att, det är någonting vi kommer att jobba vidare på fram till Djurgårdsmatchen eftersom det är en väsentlig del av fotbollen. Tar du med dig någonting från den här matchen till Djurgårdsmatchen? Ja, det måste jag göra. Jag måste fortsätta se det positivt. Jag vet om att det kommer att blåsa där ute och det kommer att storma där ute, men det var som jag sa till killarna, bry jag inte om att läsa det utan låt det vara bara. Vi jobbar vidare, vi måste fortsätta tro på det vi ska göra, vi gör det tillsammans. Det är inte läge att visa eller peka fingrar någonstans utan jag tar mitt fulla ansvar och det blåser, jag har inga problem att ta det på mina axlar utan det vet jag om att det medför eller det tillkommer när du är tränare för en sån här klubb som Helsingborgs IF. Så att vi måste fortsätta jobba och vara noggranna i det vi jobbar med. Vi ser fram emot resultat på måndag och lycka till i matchen. Tack. Tack så mycket för intervjun där från Henrik Larsson. Nu tror jag faktiskt inte att det är så många spelare kvar inne i omklädningsrummet. En besviken manager såklart, men som är fast besluten att fortsätta jobba och tro på laget och ta sitt ansvar. Och det är väl det alla kanske måste göra inför matchen här och steppa upp gamet lite och åka upp till Stockholm med flyt och förhoppningsvis flyt, men även med självförtroende och försöka ta 3 poäng på måndag. Tack för att ni har varit med oss här idag. Vi återkommer med livesändning alltså nästa hemmamatch 4 oktober söndagen mot Elfsborg 15.00 börjar den, så vi ses väl här vid 17-tiden ungefär. Tack för att ni har tittat på oss här nere från nästan in i HIFs omklädningsrum faktiskt. Vi ses igen nästa söndag. Ha det bra. Hej då.